Veckoslutets stora internationella backhopparbegivenhet, ja, det var långhoppar-VM, skidflygnings-VM i Oberstdorf. Det har vi sänt i helhet i TV1 förut. Tung, blöt snö gjorde att man inte nådde de riktiga rekordlängderna den här gången. Det blev lite överraskande en norsk världsmästare idag. Det här är Ole Gunnar Fidjestøl som hoppade 176 meter i sitt näst längsta hopp. Men här i sista försöket når han längre. Norrmannen flyger hela 181 meter som blir dagens längsta. Och här är reprisen på guldhoppet. Och med det hoppet satte han ordentlig press på jugoslaven Primoz Ulaga som hoppade efter Fidjestøl. Men Ulaga klarade inte längre än 173 meter och det räckte för att Fidjestøl skulle bli världsmästare. Norges första i skidflygning. Ulaga blev tvåa. Men Matti Nykänen ändå. Världens främste backhoppare. Jo, han lyckades inget vidare i sitt näst längsta hopp då han bara flög 168 meter. Och tre hopp räknas de två främsta resultaten. Men här i sista hoppet går det bättre. Nykänen får det att stämma riktigt ordentligt och han landar på 180 meter som blir dagens näst längsta. Det förde honom upp till en bronsmedalj så småningom. Och här är dagens bäste svensk, Jan Boklöv. Det är hans andra hopp. Och han landar på 164 meter. Men det räcker bara till 14:e plats. Här Inge Tellberg kom på 23:e plats med hopp på 153 och 152 meter. Blir det Skellefteå eller Frölunda som tar sig bort? De emellan. Ja, i onsdag stod första steget